Uppgift 24. Undersök för vilka värden på b som ekvationen roten ur 2x plus 1 är lika med x plus b saknar reella lösning. Kom ni ihåg att när vi hade den här ekvationen x upphöjt till 2 plus bx plus q är lika med 0. Och sen hade vi pq-formel som säger så här negativ b. Vi dividerar med 2 plus minus roten ur. B dividerar med 2 i kvadrat minus q. Den som är viktigt här, om, säger skriver jag, om b dividerar med 2 upphöjt till 2 minus q är mindre än 0. Då saknar reell lösning. Den här saknar reell lösning. Det är den som vi ska göra här. Okej, så jag ska bara koncentrera mig om den här. Det är bara den som jag kommer att koncentrera mig. Eller den där. Enklare. Vi tar den här. Så vi slipper också rutan ur. Okej? Nu ska vi titta. Ja. Okej. 2x plus 1 är lika med x plus v. Jag tänker samtidigt jag läser. Som jag läser. Okej. Den är ingen roten ur. Så för att få bort roten ur, vi måste kvadrera båda led. Alltså upphöjt till 2. Så att de tar varandra. Så har vi 2x. Är där med 1. Är lika med x upp. Kvadreringsregel. 2bx. Är där med b upphöjt till 2. Om vi subtraherar båda led med 2x och 1. Så 2x och 1. Den här blir 0. Har vi x upphöjt till 2. Är där med 2bx. Jag sätter in bredvid 2x därför att de har samma x. Och sen sätter jag tillsammans b upphöjt till 2 minus 1. X upphöjt till 2. Är där med. Om jag sätter in x utanför parentes, därför att de är gemensam faktor, så har jag 2b minus 2. Och mina konstanter är, jag skriver dem i parentes så att de är igen och samma grupp. Om ni kollar nu, b här uppe har x bredvid. Så det här är mitt b. Q är bara konstant, så det här är mina konstanter. Så jag kan använda nu. Jag ska använda p upphöjt till 2. Dividera med 2 minus q. Det måste vara mindre än 0. Tänk att det var jättefel där nu. Det måste vara upphöjt till 2. Inte bara p som är upphöjt till 2. Bägge 2. Så ska vi titta nu. Så har vi p som är. Här är vår p. Så har vi. Gör jag sådär. 2b. Minus 2 dividerat med 2 i kvadrat minus q som är b upphöjt till 2 minus 1. Mindre än 0. Kvadreringsregel igen så har vi 2b upphöjt till 2 är 4b upphöjt till 2. Minus 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 2b. Och sen adderar med 2 upphöjt till 2 är 4. Och det här också 4. Vi har minus b upphöjt till 2 minus 1. I parentes. Mindre än 0. Okej. Om jag ska dividera allt det här med 4 nu. Alltså 4b upphöjt till 2 dividerat med 4 så har jag b upphöjt till 2. 8b dividerat med 4 så har jag negativ 2b. 4 dividerat med 4 får jag 1. Och sen negativ före parentes så kan jag ta b upphöjt till 2 som är negativ nu. Sen negativ och negativ blir det positiv. Mindre än 0. Då har jag den här som är 0. Så har jag negativ 2b. Addera med 2. Som ni ser där nu.
är mindre än 0. Subtraherar jag båda led med 2, så har jag negativ 2b, den här blir 0, är mindre än negativ 2. Dividerar jag det med negativ 2, negativ 2, så har jag b. Och sen byter man riktningen, större än 1. Så har jag, där det på b som är större än 1 ger att den här ekvationen saknar reella lösningar.